Den hände sociala mytomanen. Du, jag tänkte på det, en sån här, om, va, den här kroken. Ja. Vad heter den kroken? Dragkrok kallar man det för bara. Ja, det är ingen dragkrok alltså. Men den är ju rostig. Ja, här menar du? Ja. Kan inte den alltså lossna då om man... Det är ingen lampa, det är ju bara dragkrok och knöp. Jo, ja, men alltså, den är ju rostig. Kan den inte åka av? Typ, nej. Vad är det där? Det där är en sån här rullgrej, eller hur? Ja. Det roliga var att jag jobbade med sån här förut. Alltså sån här rullvagnar. Ja. Jag bröt ju benet när jag gjorde det. Vet du varför? Nej. Kolla, det är ett fäste här, så det är gummigrejer. Ja, ja. Ja, det kan finnas, du vet, det de gör i Vietnam, de tillverkar det i Vietnam, de här gummigrejerna. Ja. Och ibland så lägger de med sprängmedel i dem. Jo, men alltså för saken, jag hade ju moppa en gång. Ja, ja. Och den var ju rostig under till. Ja, ja. Och när jag körde, alltså jag körde på ett rådjur. Ja. Jag hade trimmat den, så jag åkte 140 ungefär. Och då gick den av på mitten. Ja, ja, det kan man. Så att jag var ju tvungen att amputera bort min kuk. Oj, fan. Ja, det var ju fel där. Det är konstigt. Ja. Ursäkta, ja. Jag tror min sommarkanin gömmer sig under din lastbil. Oj, jag tror den är död. Alltså. Jag tror den är död. Skojar du? Nej. Min sommarkanin ligger under din bil. Kan man lyfta upp den på något sätt, tror du? Vad är den då? Nej, den är död. Alltså, den ligger inte under din bil. Nähä. Jag vill säga att min sommarkanin är död. Jag har nog lite bråttom, förlåt mig. Absolut. Men jag vill bara, parkeringen här som är så... Absolut, men du borde inte ta en tändare på den här, för då kan den implodera. Nej, men det har jag inte, för jag röker inte. Du röker inte? Nej. Men tända brasor och sånt där, det kan ju också vara lite livsfarligt. Ja, tack för att du har. Tänd inga brasor nu. Men det roliga är att jag blev infekterad. Jaha. Alltså min tatuering blev infekterad förut. Kolla här, ser du här? Ja, ja. Det är infektion efter en tatuering. Och du vet, så här, som jag sa till honom, jag var ju i Thailand och tatuerade mig. Du fick en infektering och så var jag tvungen att åka till Amsterdam för att amputera bort armen. Jag vet, men du vet, jag var tvungen att amputera bort armen. Men det sitter ju, eller? Ja, men det var inte jag. Nej. Ja, jag blev bara så förvånad. Jag tyckte... Ja, jag vet. Nej, det är inte, jag är trefalliga sonen. Alltså, den trefalliga sonen. Så att det är rätt sjukt, faktiskt. Men om du vill tatuera inte i Thailand då? Och sen, jag har inte tatuera mer överhuvudtaget. Okej. Okay. Vet du var Sibylla ligger? Ja, inte den, alltså en annan Sibylla. Ja, nej, inte närheten ens. Du vet inte. Det roliga är att, vet du vad Sibylla serverar i deras korvar? Nej. Gissa. Lop. Hund. Hund, är det så? Ja. Det är sjukt, såg du det i tidningen eller? Ja, nej. Nej, men det roliga är att jag har jobbat inom hundbranschen, va? Ja. Jag har haft rocknoja, va? Sen har jag ju cykelnoja. Ögonnoja. Människonoja. Ja, det är läskigt faktiskt. Bussnoja. Mm. Vägnoja. Har du tagit sms-lån någon gång? Nej. Du har inte gjort det? Det roliga är, nej, jag har inte heller gjort det. Men jag tänker göra det. Ja. Varför då? Jag måste betala mitt hus. Eller inte mitt. Men jag snodde ett hus förut och sen ska jag betala det. Men det är roligt. Nej, alltså, jag hinner inte prata med dig. Nej, men du får inte säga till polisen. Jag snodde inte huset. Nej, men huset var ju mitt. Ja, precis. Förstår du? Men det roliga var att jag tänkte smsa. Ja. Ja, ett sms-lån på 270 000. Ja. Vet du vad som händer då? Nej. Inte jag heller, faktiskt. Det är det som är konstigt. Det här är en Opel, eller hur? Det här är en Mazda. Det är en Mazda. För min farsa, han jobbade ihop på att bygga Mazda. Och det roliga var att han höll på, hela företaget gick i konka till sig. Du, ska jag bara kunna hoppa in i din bil och åka med? Alltså, det kan jag göra det. Tung dörr. Tack. Det är bra annars, eller? Det är bra, ja.